Bara rätt lugnt. Ja. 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 Vi kör, jag sätter mig i hamn, för ingen annan smakar den. Men alla sitter i samma grupp, vi är för få, tänker jag. Ja. Ser ingenting bakom backen. Det var en hamnvind där, men... Så. Ja, nu har vi inga direkt på den här hamnvind längre. Börja bra. Ja, det var det här då. Engineer! Ah, nej! Alltså den hela baggen är livsfarlig. Jag typ kluntade den eller någonting så bara flög den in i bergväggen. Jaha, vad hände med trabanten? Jag rökte den också. Ja, det var alla av explosionen. Ja, fan. Oj. Men hur fan kör det? Där fick du. Den stora fina byggnaden där smäller vi bara för att... För den här kommer säkert explodera snart ändå. Så det tar jag innan den smäller. Raket, menar du? Ja, precis. Låt mig rikta upp den här. Ja. Vet du om den funkar också? Vi har aldrig testat den här på riktigt. Så. Ja. Tjena. Vi har ett läge att skjuta här. Vi ser jättebra ner i den här dalen. Och där är basen vi tänkte smälla. Och vi har sett folk här nere och sånt. Men vi har inte rekat klart än. Raket 2 arm. Jag har den här elledningen. Oh. Ja, vad fint. Oj, det var nästan hela gruppen där. Jag ser typ 5-6 pers kvar. Ja. Vad fan, det sitter någon i en igla. Där den, i, mitt i korsningen utanför macken så sitter den i en sån iglatorn. Ja. Ja. Kommer en bil som börjar köra... Har han åkte mot oss? Okej. De har med igen. Jag tror han försöker hitta en väg till oss. Jag tror inte de har koll på vad vi sköt ifrån. Nej, vi är ganska långt bort. Den kanske bara går upp till 800. Vart siktar du? Är det vid skylten där bort eller? En av gubbarna som står... Bakom skylten typ? Ja. Det är 1400 dit. Jag vet inte hur många klick där jag behöver dra upp för det bara. Är det ett fordon? Fordon? Kommer han från andra hållet? Så, jag täckte rygg. Han är bra. Jag bara rockar upp då. Tjena boys. det var den som var på väg hit, eller? Nej, det här var en annan färg. Ah, okej. Jag ser upp den där plåten. Gud, vilket jävla oväsen alltså. Är det skott? Ja. Det är de. Ågrar sig. Shit. Vi gör avsittning här. Det är lite stenar och skit. Deras hjul snurrar inte. Ser du? Nu snurrar de. Kom igång lite. Glömt handbromsen i. Jag glömde smörja den här dagen. Ja. Ska vi dit? Kan vi köra rakt fram för fan? Behöver inte. Behöver vi zigzacka? Fan bara rakt fram för fan. De kör den stilen. Den där tål lite mer studs än vad den här gör. Jag säger, oj, ja, vad säger jag? Ja, det överlevde. Kom igen, på med... Det där är ett rökmål. Där det kommer från. Det är nog ingen fara. Raket. Nej, det är lugnt. Vänta, kanon. Jag tror kanon oss. Fortsätt kör. Ta sig in till staden så vi har någon skydd. Skönt. Känna att de lever. Det är bara full fart nu, inte någon gruppering.
Det är lugnt, hörni. Har någon inte sett Initial D eller? Aj. Hela min. Tror att här kan vi svänga in så har vi lite skydd. Någon mer som fick ont? Ja. Skojar eller? Jag kan inte se någonting. Ja, vi gjorde det också typ. Men vi är nog relativt nära varandra. Vi blev... Vi körde ju nära ett stridsfordon här. Det är lite farligt sagt det då. Jag har ingen bra pansarvärn. Jag är en jävlig när jag fick upp i Nash. Ja. Jag har nog kit. Jag kan skicka. Det här funkar bra. Nice. Hon lever fortfarande inom döda dem. Ja, de springer runt och brinner just nu, så jag tror det är lugnt. Ja, döda inte dem då. Ja, Tim gick ner hos oss, men vi tar honom. Nej. Ge mig pengar, du kommer dö. Ja, det går det. Går okej. Det var våran då, i så fall säga, åh nej. Ja, jag träffade den precis nu. Gick ner. Snyggt. Någon kanske är något sjukt. Sitter någon i... Fucking glass. Jag satt i glasslådan där. Ah. Jag blir skjuten. Oj. Ah. Tungt jävla skit alltså. Sladdar in här. Missade. Kör in något skydd och sen så angrepp ut. Yeah. Måla om det nu så det är så. Jösses. Skydda bakifrån nu. Nämen, ska du verkligen ligga här, Bengen? Ja, man nere här. Men för helvete. Jävla hård. Vilka blodpåsar har du på dig egentligen? Kan ju ge dig varenda sort. Som en smörgåsbord. Borta. Oj. Ja. Shit. Shit.
Ni har inga däck. Paket. Jaha. Okej. Finns ruin på kullen sydöst som jag tror hjälper att skjuta och skjuta från. Right. Fordon kommer. Fordon. Någon... En tank. Tank. Kommer nordöst. Ja jävlar. T-34. Vad är det för tank? T-34-85. Åh nej, det värsta. Vad är avståndet ner till vägen? 100. Joel, kan du flytta på dig så ska jag försöka smälla den med jävlin här. No need. Okej då. Uh-oh. Slå ner då. Ja då. Ja, det var inte jag som sköt. Vad snyggt. Bra jobbat. I fan. De går ut, skjut dem. Fan. Timmy är skadad nere vid macken så kan behöva lite hjälp kanske. Jag kommer. För den föll lite den här raketen där. Ja, nej, det så hålet där framför bilen är... Ja, det var den, jag misstänkte att det var den. Det var den, ja. Vi har även 83 grader nere i... Jag vet inte, ett garage eller någonting. Så det är 12 och chillar där på en innergård. Aha. Bara 100 meter. Det vi kommer ifrån typ. Nej, inte där vi kommer ifrån, utan byn som är öster. Alltså en tre pers i alla fall. En som står där, någon som verkar sitta där, en som är inne i garaget. Ja. Kan jag skjuta en robot? Ja. Jag tycker det är en utmärkt idé. Jag riktar upp bilen då. Så jag skulle säga ställ den på... Ställ den på krön. Okej, okay, ja. Det där går också. Det där funkar. Det här är ju krönet. Det där är perfekt alltså. Det här är så bra det kan bli. Bra, för jag tror att vi körde fast i stilspringa med stenarna här. Jag var inte rädd om det är en missil som tar med sig din väska ner dit. Fire. Har man inte sett något än? Jag hoppas inte det alltså. Framåt. Han i den fina bilen kan ju hålla lite i bakgrunden och försöka hoppa av bakom något skydd eller någonting. Och sen så tar vi i pansarbilarna eld. Pansar gör du? Ni gör som ni vill, men det är rådet. Svårt att svänga. Nej! Hjulet alltså. Okej, vi får gå ut och laga den här. Säg inget till dem. Men nej, vi blev av med två. Jag skulle requesta ett däck här. Sätter mig bara så att kika här. Nej, det är bara... Det är nog bara framhjulen så. Okej. Nu har de väckt någon jävla tunga ämne som skjuter salvo på. Moget. Är de utslagna precis? Nu står hjulen och snurrar när den står still. Det stora problem med det. Hör det. De skjuter ner på oss också lite. De har också en buggy. Det är ett fint däck. Prima. Jag tror deras fordon är utslaget. Vi fixar bilen så kommer vi. Jag kan lilla fler i dig in i close. Grats. Kör. Bevina lite nu. Frågan är om de dog där. Jävlar, här är fiende. Jag ångrar mig. Vi kör av och sitter här. Jävla tank uppe i... Yes! Är det bedömt säkert att ta sig dit? Vi möter i halvväg. Jävlar. Ow. Det var han.
här med jävla huset? Jag vet inte vart de kommer ifrån, för jag gick in i huset, dödade en. Och så gick jag ut i huset och så stod han bakom dörren och bara... Stod och gömde sig. Åh, jävlar i helvete, satan. Ja, det är någon kvar här i byn. Dog. Vad lyfta. What? Jag har tracers. Jag har tagit med den. Fan vad nice. Oop! Man tackar. Vill någon sitta i den där så kan ni få det, jag ska lyfta den. Så kommer jag droppa den på första fienden jag hittar. Skyttar Borgården eller vad fan man ska säga. Det är vita komplexet till vänster. Borgården, det är jävla baracker. Det ser ut att vara en stridsvagn där nere också. Vi har ett fartyg också ute i vattnet. Vi droppar det här någonstans. Sikta på tank. Jaj. Let's go! Nej, motorn pajade. Get out! Han sagt att skeppet sköt på oss. Akta. Akta. Sådär. Stridsvagnen utslagen. Ja, det är större problem. Är det båten som dundrar på med kanonen? Aj, jävlar. Måste bandagera mig. I gräset bredvid dig. Det är så jävla högt gräs här. Här. Nu går bort. Nu är det kallare. Nu är det varmare. Nej. Jag har ketchup! Jävlar i helvetes. Jag gick ner här en stund. Lever ni? Ja, och Wicke, det är fortfarande i vattentornet här. Wicke, det är nere. Någonting tungt som fan. Nej, det var bara en snubbe med PK bredvid. Det är lugnt. Helikoptern är på väg tillbaka igen, så var försiktig. Hallå, jag är... Hur jävlar? Klarar ni er bra med det där? Ja. Okej, vi tar oss in i skiten och letar upp de där vrak masmassorna. Jo. Fan, A6 sprang han vidare in redan. Jag måste upp. Oh, jävlar! Träffas jag båten? Är det bakom oss där? Nej. Fan, det var det. Jag skjuter från macken här. Oj. Dö. Fuck. Svin. Det är när de kommer. Det var riktiga MLR-rester här och inga grad, så jag hoppas att de är pricksäkra. Nu kan vi inte borta. Det märker vi. Ja. Kommer det MLR-res? Det vill vi se. Ja, det är... Nu... Det var motorn. Nej! Okej. Någon som kan läsa sjökort, eller? Ja. Bra. Kolla vad vi har där nere i hamnen. Nice. Och så är det rätt kurs innan vi
när vi kommer ut hörnet. Mm, nej. Du har inte periscope den? Nej, bara periscope up och down. Se här. Jag sitter i luftvärnskanonen, jag ser ett fartyg. Styrbord. 250. Shit. Main gun, jo.